Umeå is a pioneer city for the rest of Europe for sustainable development. The core of this pioneering activity is the University City District. Here, companies and researchers collaborate with thousands of citizens to develop and test smart solutions in a giant living lab. Sometimes it may seem like development is taking giant leaps, but it's built on many small steps. This is our mission in the University City to move us forward, step by step. Ruggedize-projektet är ju ett projekt som handlar om att dels testa nya tekniker och testa nya innovationer, och allt har ju sitt ursprung egentligen i klimat- och hållbarhetsfrågan. Jag ser att vår roll är verkligen att vara med och bidra till att utveckla Umeå. Och att bidra och utveckla Umeå tror jag vi gör bäst tillsammans med andra som också har den ambitionen. Att Umeå kommun vill utveckla Umeå tycker jag är självklart, men tittar man på Region Västerbotten och tittar man på Akademiska Hus och andra som finns på universitetsstaden, så de har ju också en grundvilja att vilja vara med och göra till Umeå till en bättre stad, men också göra Umeå till en attraktiv stad. Vi vet att vi står inför en stor klimatförändring, och det här måste vi som stad också vara med i utvecklingen och försöka hindra på något sätt. På forskningssidan så bidrar vi också med en hel del saker, men vi får ju inte ut dem utan att vi faktiskt också samverkar med omgivande samhället och ha bra samarbetspartners. Som allra viktigast är ju att de här olika lösningarna som vi tittar på, att de funkar i samklang med varandra. Allting vi gör ska ju kunna spridas och vara kopierbart och skalbart så att andra aktörer kan använda de lösningarna vi tar fram här.